Hallå, hallå där ute, svenska whiskyälskare. Prova vi svenskt igen. Folktro. Gamla sägner. Ja, fast jag vet inte, det här är mer mytologiska varelser för mig. Det. Nej, det är svensk folktro. Varulv. Ja, det är svensk folktro. Mm. Vet du vad en varulv är egentligen? Ja, en blandning. En människa som förvandlas till någon slags vargmänniska. När det är fullmåne. Ofta den kommer. Och det är en människa som har blivit förbannad. Eller biten av en annan varulv. Nej, nu är du på andra... Jaha, vampyrer tänker du på. Vampyrer tänker du på. Men varulven har blivit förbannad av andra. Och blir då under fullmånens inverkan förvandlas till det vargliknande och som är kallat för varulv då. Som är dessutom jäkligt blodtörstig. Ja, det är jävligt blodtörstig ska jag påstå att de är. En av de mest skrämmande folkväsena i svensk folkhistoria. Finns det schyssta varulvsfilmer? Det gör det. Ja, jo. Det finns även så mycket dåliga varulvsfilmer. Ja, det gör det också. Nästan mer sådana, men några få schyssta finns det. Absolut. Ja, Bergslagen. Ja. Kokad Grythyttan. Ja. En av 753 flaskor står det på. Vad står det? Nio år gammal, ja. 995 spänn, va? Ja, 995 spänn. 57%. Och den är rökig och lagad på bourbon och madeira fat. Ja. Peated, madeira and bourbon cask, 16 ppm. Så den är lättrökig, ja, märkväl. Och det här är den första i den nya Essen-serien. De har haft den tidigare, vi har fått och vi har hyllat många gånger. Ja, eller hur? Det har vi verkligen. Och nu ska de släppa ett gäng till här. Vi ska se hur många det är. En, det här är första. Sen en, två, tre, fyra till. Vad ska de andra heta då? Nej, det har de suddat ut lite fint så här. Så att man kan ana det, men du kan inte... Nej. Så, 1 mars. Den är nyligen släppt. Ja. När vi filmar här så släpps den idag. Idag, ja. Släpptes. Vi filmar den första. Ja. Ja, men den släpptes idag. Så det är nyligen då när den läggs ut. Och dessutom så... 1 april kommer nästa. Så att det är väldigt snart. En månad senare. Och jag menar, vi brukar... Man brukar likna med någon annat företag. Ja, vi brukar hylla Grythyttan whisky, brukar vi göra. Alltså väldigt, väldigt potent. Verkligen. 57 jag tänkte. Alltså det doftar jäkligt trevligt. Det gör ju det. Unket trevligt. Ja, skitigt trevligt. Alltså, ja. Ja, jag undrar, alltså om jag tänker så här. Tänk dig om 10 år. Då kommer man liksom sitta och tänka så här. Ja, tänk att jag fick faktiskt smaka jävligt mycket från Grythyttan. Det var ju jävla tur det. Det är ju... Nej, det är galet. Jag sitter här och bara tänker att hade det inte varit för Madeira finishen då, eller lagen, så hade det här lika gärna kunnat vara en Springbank 10 liksom. Ja. Nu är det här en Bergslagen eller Grythyttan 9. Men det hade kunnat vara en Springbank 10 också. Om du inte hade haft det söta inslaget ifrån... Och det ganska kraftiga alkoholsticket. Den är ganska liksom... Absolut, absolut. Men jag tycker det är galet gott. Ja, det är ju galet gott. Det är riktigt galet gott. Ja. Alltså det är på många sätt en... Alltså jag vet inte. En fantastiskt bråkigt underbar whisky liksom. Ja, den är det. Den är på alla sätt. Det finns ingenting. Ja, jag kan tycka om jag nu ska söka saker som jag så gnälla över. Ja, om jag ska försöka hitta någonting så är det just att det är Madeira. Jag skulle hellre vilja att det var något annat. Ren bourbon eller bourbon och Oloroso eller bourbon och PX. Ja. Men då är jag liksom på detaljer. Ja, fast det här är gott alltså. Det är sjukt gott. Det här är ju helt underbart gott.
Det ska bli kul att se vad de andra i de här nya Väsen 2 ska bli. Det är fan 9 år i virret. Mm. Nej, jag tycker det är sjukt gott. Ja. Alltså 995 spänn, jag kan inte säga någonting om priset. Alltså det är 9-årig svensk whisky från ett destilleri som sedan ganska länge är nedlagt. Ja. Det är ett lost. Jag tycker att det skulle inte vara något konstigt om det kostar 1995 spänn. Mm. Nej. Om man tittar på vad vissa andra destillerier kan ta för sina buteljeringar. Ja. Samtidigt känner jag att det är fan en välgärning att buteljera det som gjordes på Grythyttan. Det är ju kulturgärning, så du bara skriker om det. Det är ju det. Det är liksom att rädda någonting till världen. Alltså det var ju en hårsmån att det skulle destrueras. Ja. För det här är ju... Ja, det är galet. För att det är ju... Att förmånen får smaka sånt här. Mm. För mig blir det bara så här... Okej, det är därför jag tycker om whisky. Ja. Det är därför jag sitter. Det är därför jag älskar drycken whisky. Ja. Det är för såna här stunder. Ja, det här är sjukt häftigt. Ja. Det är ingen... Ja, jag kan inte säga annat. Och det är sjukt bra, alltså man blir ju så glad också när man dricker det här och så känner man bara satan vad jävligt bra whisky. Och så vet man att de två människorna som kokade detta kokar på ett annat destilleri nu. Fast i en helt ny stil. Ja, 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 det är det. Men det gör de ju lika bra. Liksom. Ja, men det är ju galet. Ja, det är skithäftigt. Okej, nu har vi gjort det. Nu gör vi det här, va? Ja, ja. Det är ju skithäftigt. Det är lite grann som Jakob Hellman liksom. Gör en skiva, den är hur bra som helst. Ja. Alltså den är galet bra och den är liksom banbrytande. Ja. Och sen, nej, nu lägger vi ner det här. Eller försvann. Ja, och det berodde jag av olika anledningar. Och då så här, men ska vi köra igång igen? Men nu vill jag inte hålla på med musik. Nu ska jag måla tavlor, som Jakob Hellman sa. Nu ska jag bli konstnär. Ja. Så blev man konstnär. Ja. Ja, det är häftigt. Ja, det är häftigt. Ja, för övrigt... kan jag säga att det är Oscar Bruno och Christian, Oscar och Christian, ja, som kokar på Agitator nu. Ja. Det är de som kokade det här också. Ja. Och Agitator har sen förra tisdagen 3-årig whisky. Ja, de har fyllt whisky. De har fyllt whisky. Det är ju skithäftigt. Mm, det är coolt. Men det var inte de det handlade om. Så att... Nej, men det är de som har kokat det. Absolut. Men jag är så otroligt glad att Bergslagen ger ut. Det är kulturgärning. Tack Bergslagen. Ja. Och sjukt bra whisky, som vanligt, därifrån. Ja. Det enda jag har gnällt på från Bergslagen, och det var någon utgåva där det var väldigt mycket ny ek. Och det var... Alltså, det var överekat. Och det är det enda jag har gnällt på. Det var ganska överekat. Rätt mycket kaninig, så det bara skrek om det. Absolut. Men det är det enda gången jag har gnällt över någonting också därifrån. Ja. Superhäftigt, supergott. Kan inte säga något annat. Har du något att tillägga? Nej. Till nästa gång. Slantio.